Vi är på väg till Tidaholm i Västergötland. Jag besökte denna slumrande idyll i tidigare avsnitt. Då besökte vi vår fotograf Marcus och hans fru Julia i deras hem. Vi lyckades hjälpa dem med de andaktiviteter som de hade hemma. Det blev lugnt, men bara för en stund. Paret misstänker att andaktiviteten de upplevt kan ha en koppling till deras arbetsplats. En plats som idag används som fotostudio, men som har en helt annan historia. Lokalerna i byggnaden har använts både som polisstation med häkte och som begravningsbyrå. Finns det ett samband mellan platserna? Vi reser tillbaka för att försöka förstå helheten. Jag heter Julia och driver företaget Memories by Julia. Så vi är i min fotostudio här idag, där jag är specialiserad barn- och familjefotograf. Så jag fotograferar små söta bebisar och härliga familjer hela dagarna. I min studio, som är ganska stor, den 160 kvadrat, så är vi flera personer som jobbar här på dagarna. Och vi har varit här i ungefär 2 år nu. När vi flyttade in här i studion så totalrenoverade vi alltihopa. Och märkte då under renoveringen att det stod inte riktigt rätt till här. Så det har hänt lite saker under den här tiden. Och det hoppas vi att Jenny och Andreas ska hjälpa oss att få svar på idag. Vi har ju haft Jenny och Andreas hemma hos oss med hjälp med paranormal utredning. För att vi upplevde att det spökade hemma hos oss. Det var lugnt ett tag och sen började det igen. Och jag och Marcus upplevde kanske att det kan vara någonting som går emellan hemmet och arbetsplatsen. För vi har insett att det har hänt väldigt, väldigt mycket här i min studio också. Så jag vill egentligen att Jenny och Andreas kommer hit och tar reda på om det kan vara någonting som följer med oss liksom hem till jobbet och går däremellan. Eller om jag och Marcus bara är knappa helt enkelt. En extremt stark upplevelse som hände på jobbet här för bara typ 3-4 veckor sedan var att jag var här sent en kväll. Sorterade min rekvisita som ni ser bakom mig i färgordning. Och helt plötsligt så exploderar en tång som jag använde på mina fotograferingar och flyger tvärs över rummet. Från ingenstans. Och då fick jag också en obehagskänsla i kroppen och kände att jag ska inte vara här. Så jag packar ihop snabbt och åker hem. Och när jag öppnar dörren hemma och går in till Marcus så möter han mig i dörren och säger direkt innan jag ens hunnit säga någonting att du har nog fått med dig någonting hem från jobbet. Och då har inte jag ens hunnit berätta vad det är som har hänt. Det var en extremt stark upplevelse som jag har upplevt här i studion det senaste. Vi har ju personal som jobbar här på Memories by Julia, men de har inte upplevt någonting här i studion. På dagtid är oftast väldigt trevlig stämning här och alla jobbar på, men på kvällarna när jag och Marcus är här själva och jobbar, då upplever vi att det är en obehagskänsla här och det är ofta mellan klockan 9 och 11 på kvällen det bara slår om rätt vad det är. Man är inte beredd utan helt plötsligt bara blir en obehagskänsla i kroppen. Så att min personal har inte upplevt så mycket, som tur är. Den plats som jag egentligen tycker är mest obehaglig här på jobbet är i den här lång, smala korridoren som är precis utanför min fotstudio. Och det är mest obehagligt när det är mörkt. Det är precis innan man ska tända lampan liksom. Då vill man inte riktigt titta längst bort i korridoren. Och på kvällstid. Så att den långsmala korridoren, där är det absolut mest obehagskänsla skulle jag säga. Ofta när vi sitter här och jobbar så rätt vad det är så infinner det sig en obehagskänsla bara i kroppen. Och när man då tittar på klockan så är klockan någonstans mellan 21 och 23 på kvällen. Och då är det den här starka känslan som kommer att man inte är välkommen här mer utan man bara vill ta sitt pick och pack och dra härifrån. Och det är alltid mellan 21 och 23 på kvällen fast att man inte har koll på klockan av någon konstig anledning. Marcus har en väldigt stark upplevelse härifrån när han sitter och redigerar vid datorn i sitt kontor och han ser en skugga i periferin. Och skuggan kommer från den här långsmala korridoren som jag har nämnt tidigare som vi tycker är väldigt obehaglig där det finns en obehagskänsla. Ja, blir det inte lugnt efter detta besöket? Oh, vad var det? En lampa dog. Men vilken lampa? Den var fulladdad. Det är en timmas... Nej, men gud. Men har han varit igång en timme eller? Nej. Jo, typ. Nej. Tror du inte? Mm. En timme på full kareta, den står på 30%. Mm. Spännande. Precis när jag skulle säga, fy fan, gåshud, förlåt. Men precis när du bara, vad händer om det inte blir lugnt här då? Och nu fick jag kalla kåren. Det är inte jätteomängligt att gud, jag blir helt tårig nu. När det byggs upp energier. Ja, det är helt slut. Gud, det var så starkt kände jag.
Fy fan. Nu får jag faktiskt också gå till. Mm. Vad är klockan? 9. Nej. Åh gud. Tio nio. Ja. Ja, ah, alltså gud vilken gåshud jag har. Ah. Ser du eller? Jag ser. Gud, jag är helt tårig. Gud, jag har samlat mig själv. Ja. Gud. Jag har känsla av att det är den här mannen. Eller det känns som en man. Mm. Och att det känns som att det, han har jobbat här. Och att det här är hans jobb. Alltså det känns som... Nu vet ju jag att det har varit en polisstation här förut. Men det känns som att det är kopplat till det. Mm. Spännande. Det var ju lite sick. Mm. Det sjuka är att jag har ett namn också, men jag vågar typ inte säga det. Nu säger namnet. Magnus. Magnus, okej. Okay. Men jag har ingen aning. Jag har, det bara känns så. Det känns som det är namn. Spännande att se om det kommer igenom. Ghost Raiden eller någonting. Eller att det, fan, det är återkommande. Men det... ja, jättebra Jenny. Välkomna, kul att se er. Det är bra. Hej. Kul att se dig igen. Kärt återseende, eller? Ska man säga så? Ja, det tycker jag. Jo, men det är ju, vi har ju förstått att det händer en hel del saker här. Och om jag har förstått det rätt så är det att ni ser ett samband med det som händer här eller som händer hemma. Ja, men vi tror det. Det finns liksom ingen annan logisk förklaring. Eller så ser jag det. Och det betyder ju också att vårt förra uppdrag hemma hos er är ju inte slutfört än. Nej. Men vi är här för att slutföra det. Så för mig och för Jenny så är det ett jättekärt besök att få göra färdigt hemma. Spännande. Vi ska nog få ordning på det här. Ja, det hoppas jag. Men vi ska hänga av oss och så tar vi en liten titt. Ja. Välkomna in. Här är hallen. Just det. Och här inne har vi första rummet egentligen. Vi tänder lampan nu. Bildvisningsrummet. Alltså det är väldigt hemtrevligt. Ja. Jättefint. Vi har försökt känsla. Få den här känslan. Ja. Vi har ju renoverat jättemycket verkligen. Mm. Det ska kännas hemtrevligt och väldigt välkomnande. Hoppas vi. Mm. Och det känns som en arbetsplats som man kan tänka sig trivas på. Det hoppas jag verkligen. Mm. Det är mitt mål. Så, men vi går vidare eller? Ja. Mm. Och här inne har vi kök. Just det. Precis. Har man känt någonting här inne? Nej. Nej? Inte konkret så. Nej. Men det är den här korridoren som vi har här utanför som jag pratar väldigt mycket om. Mm. Den liksom går ju in till alla rum. Alltså man är ju väldigt mycket här ute liksom. Mm. Hela tiden. Mm. Men här inne är ju lite förråd och sen är Marcus kryp in. Nej, men så det var när Marcus satt här och jobbade som man såg en skugga i periferin så här. Som gick där ute i den långsmala korridoren. Mm. Du såg det så Marcus? Ja, men det är svårt. Alltså jag såg inte någon person utan jag såg ju bara att det var något som gick förbi liksom. Mm. Hur reagerade du då? Jag tror jag var härifrån på 3 minuter. Ja, det var så? Ja. Mm. Ja, så här är, jag vet inte liksom, ja. Mm. Kanske att det kan vara något här. Ja. Här inne jobbar vi mestadels, eller här är det mest rörelse på dagarna egentligen. Mm. Och när vi flyttade in här så var det ju, polisen hade ju lokal här innan oss. Så då hade ju de deras arkiv här. Så det var sådana stora plåthyllor som man fick rulla upp. Så det var hela det här rummet fullt med. Mm. Så var det en massa kassaskåp och förvaring och liksom så här, ja, centraler. För det är ju bara 2 små förråd här i de här dörrarna. Mm. Alltså en sak som jag måste bara plika in, ju längre vi kommer in i studion, desto mer yr blir jag. Det är som att jag är lite berusad utan att ha druckit någonting. Och det brukar vara tecken till väldigt starka energier. Så... Jag håller faktiskt med dig om det. Att det känns ju längre ner i korridoren man kommer. Mm. Mm. Så förmodligen kommer vi nog kunna se ganska starka resultat under utredningen i den här delen av byggnaden. Det känns verkligen som att jag kände själv att gud vad skönt att luta mig mot någonting. Mm. Så väldigt sådär, skulle det intressant. Väldigt tidigt så känner jag en yrsel. Ju längre jag kommer in i byggnaden desto mer yr blir jag. Och det är ett väldigt tydligt tecken för mig att det är starka energier här. Så det ska bli spännande att utreda den här platsen på många sätt. Här inne är min fotostudio som just nu är riggad för att vi har tagit alla
synta och sånt. Alltså. Uh-huh. Det är lite grejer här. Och det här rummet var egentligen två rum när vi flyttade in, så vi har tagit ner en vägg. Okay. Och det är det här rummet då som vi har fått veta i efterhand att den delen utav rummet var ju en begravningsbyrå förut. Och vi har tagit ner väggen här emellan då. Vi vet ju sedan tidigare utredningar där vi varit, där det varit väldigt mycket starka känslor involverat. Exempelvis på gamla begravningsbyråer, eller man har haft liksom sista vilan typ som i Sandträskanatorium där vi var. Så är det en väldigt speciell energi som kan sätta sig i väggarna ibland. Intressant att se om det gäller även den här platsen. Ja. Vi fortsätter ner i den här korridoren. Jag får ont i mitt vänstra knä. Här. Men gör det... Jag känner det när jag går. Är det som att det är, liksom knä, att det är fel på knät eller är det att du plockar ut någons energi? Nej, det är inte mitt knä. För jag har inte ont i mina knän. Utan jag upplever det när jag är på en plats där det finns mycket energier. Så är det som att jag tar upp det i min kropp. Mm. Men du är okej? Okay? Jag är okej. Okay. Det är liksom en liten vägg här ju, Andreas. Mm. Och det är alltid så här, Marcus också nämnde ju att det är liksom så här, bakom det här hörnet är en liten obehagskänsla. Du vet, precis när man ska tända lampan typ så vill man inte kolla häråt. Jag vet inte varför. Det är bara lite så här som att någon... Ja, om man är knäpp eller om man bara får en känsla. Och här är bara en toalett så att... Det här är studion, men här bakom mig är också ett utrymme som... Jag vet inte, om det är i denna del av korridoren kanske det även kan vara intressant för er att se vad som är bakom dörren här, tänker jag. Här luktar det så här ingrodd rök. Källare typ. Det luktar verkligen rök. Ja, som så här gamla möbler, som någon som har rökt i sitt hem i typ 30 år och haft samma möbler hela tiden. Jag tänker att det är någon samlingssal där bakom, typ man kan ha någon föreningsmöten. Kanske någon som sitter där och feströker cigarr. Det går bra i föreningen. Eller det har ju satt sig någon doft här. Det roliga är att jag känner inte den doften. Du gör inte det? Nej, inte Marcus heller. Jag ser det på honom. Ja. Okay. Nej, jag tycker bara att det är det här kalla råa känslan. Men det är ju för att det är ju temperaturskillnad när man kommer ut här. Så det känns ju som att man gick ner i källare typ. Ja, alltså här är det inte behagligt att vara. Nej. Och här var det begravningsbyrå innan. Nej, alltså det var ju in här. Men jag tror det var, att, eller, gränsen var där. Jag vet inte om detta... Jag tror att entrén till begravningsbyrån måste ha varit igenom den dörren. För det känns ju så. Och så att man gick in här. Den dörren där. Här så. Till och med. Men var går den in till? Vi har aldrig varit här innan. Nej, den går nog inte till någonting. Är det ett rum bakom vår toalett här då, Marcus, bara, eller? Det är vår studio. Det kan ju vara så att man har byggt om under årets lopp. För det här är ju verksamheter som jag misstänker inte har kommit in jättefort. Utan som har varit här ett tag och sen ersatt den andra. Men alltså jag känner ju redan när jag står här att jag, det är nästan, jag vill inte stå här så länge. Jag känner hur jag blir väldigt påverkad. Så att jag tänker att vi har med lite utrustning och ni har lite. Om vi skulle ta och placera ut den på några bra ställen. Du har visat lite grann vart Marcus har sett och du har sett. Så jag tänker att vi utgår från det som hotspots. Är det någon mer plats där det har hänt aktiviteter? Något mystiskt eller märkligt? Ja, det är vid skyltfönstren i hallen. Där är det en julgranskula. Förra året så hade vi julgranskulor hängde i skyltfönstret. Och Marcus var här och jobbade en kväll. Och då exploderade en julgranskula från ingenstans i fönstret. Oj. Det kan ju sätta en rörelsesensor, tänker jag. Och det var ju typ samma ställe ju där det klinga så i den här grejen som vi testar förut. Det är inte långt, det är ju typ ämnet liksom. Just det. Så kanske att det är något också. Men vi tar och samlar upp lite utrustning och så placerar vi ut ett första steg. Och så ska vi se, men du kommer vara med nu ikväll. Ja, så länge jag pallar vill jag väl ändå säga. Ja, men det är bra. Jag är redan lite skärrad, känns det så. Men du är okej. Ja. Jag tänker att vi packar upp lite utrustning, placerar ut den på de hotspots som verkar finnas här. Så utgår vi från dem. Och så kan vi laborera lite under kvällen så vi kan få lite tydliga svar. Bra idé. Jag hämtar utrustningen. Så här är det. Vi skulle kunna lägga upp våra utredningar och jobba helt utan redskap. Men då skulle inte ni som tittar på våra program kunna få en visuell eller en ljudbild av vad vi faktiskt upplever. Så verktygen är väldigt viktiga för att ni där hemma ska få en bättre, tydligare bild av det vi gör. För mig som medium personligen så är det en stor bekräftelse att det som
som jag säger eller det Jenny säger eller det vi känner som grupp, att det stämmer överens med verktygen. Så det är till för er där hemma. Inför detta uppdrag har vi förstärkt upp med olika typer av paranormal utredningsutrustning. Vi har bland annat tagit med oss en REM-pod som känner av fysisk aktivitet, rörelsedetektorer, EMF-mätare och en spiritbox. Ett verktyg som kan hjälpa oss att kommunicera med andarna så att även ni där hemma kan höra andarnas röster. Här har vi en paranormal REM-pack. Jag kan få hålla den så länge. Och sen en K2-mätare. Så har vi lite rörelsesensorer. En som går på ljus, en som går på rörelse. Så jag tänker spontant att vi lägger den som reagerar på rörelse i den här änden. Och kommer man nära den här, då kommer den tändas. Så den kommer börja lysa. Men jag tänker att vi tar den här då i hallen. Så, eftersom att eran har ju krånglat. Ja, och den här är ju helt ny. Den har ju plingat då. Våran ringklocka, den går upp sensor för att vi ska höra när kunder kommer. Och ibland får den i fnatt. Så att det är väl smart. Den här är helt ny, så den här ska ju funka. Sen tänker jag även att vi tar någon faktiskt och sätter PRP:n här borta. Den går också på att något fysiskt måste komma nära. Den bygger upp ett fält runt antennen här. Så vi vet vi att går inte den igång så kanske den reagerar. Så. Det här är en Ghost Radio. Klassiskt verktyg, SP7, Spiritbox. Den skannar av bruset omkring oss, radiovågorna. Där kan vi få väldigt tydlig kommunikation. Så att, via ord eller? Ja, precis. Men den behöver inte starta riktigt än. Men det är intressant att se det vi känner av, om det kommer komma igenom saker eller tydlig kommunikation. Och så kör vi rörelsedäckan här. Ja, nu har jag precis börjat att passera den. Ja, vad bra. Men då sätter vi på ljud då. Ljuden. Ja, hör ni. Om du är här, skulle du kunna gå förbi sensorn som är ute i hallen här? Skulle du kunna gå förbi den vita lådan? Kan du gå följa med mig ut hit? Så vi vet att du verkligen är här. Om du går och ställer på den röda pricken här på marken. Tillbaka. Kvar. Hur många andra har vi med oss här? Är det många här? Nu har du inte 10 åtta med. 10 eller 9. Konstiga ljud där, jag får verkligen konstiga. Det är helt praktiskt ut med den här. Vad händer? Vad händer? Ja. Nej men gud! Vi är här för att lyssna på er. Jag är medium. Jag kan prata med er även utan den här apparaten. Men ni får jättegärna använda den. Vi lyssnar på vad ni har att säga. Vi kommer försöka hjälpa er över till andra sidan. Vill ni gå dit? Komma till himlen. Ja, och... Jag har två sidan, tror jag. Vi kommer ta och filma lite utanför huset nu, så kommer vi tillbaka. Vi vill jättegärna prata med er igen. Är det okej? Okay? Går det bra? Ja. Okej, okay, tack så mycket. Då återkommer vi om en stund. Ska jag av den? Ja. Alltså det här fuckar upp för mig, för jag vet inte riktigt, jag har inte spelat med min kamera, den sitter på synk där inne. Vi hann inte med de vanliga förberedelserna som vi gör annars, för att utredningen brukar vi starta, men den här gången så startade platsen och andarna innan vi var redo. Så att det var nätt och jämnt att vi hann få upp kamerorna, men så det här är absolut ingenting som är vanligt och svårt att sätta fingret på. Men då tänker jag, K2-mätaren, den jag kan stoppa den i fickan så länge. Den här mäter ju av EMF-fält, alltså elektromagnetiska fält. Så exempelvis, om vi nu skulle gå nära något elektroniskt här, så kommer den, förmodligen om det är påslaget, så kommer den kunna reagera på vissa, exempelvis mobiltelefoner eller på datorer och så vidare. Men låter den här ligga i ett rum och den ligger och lyser på grönt, då vet jag att det finns inget mätvärde. Nej. Men om den här börjar dyka upp så kan det vara en indikation på att vi har en energi med oss då. Mm. Och det här blir ju väldigt visuellt för de som tittar där hemma också. Mm. Att inte bara lyssna på det jag och Jenny känner och du också upplever, för det ska du också berätta. Okay. Men att vi också kan få visuellt på bland annat sånt här utrustning. Mm. Ska vi släcka ner?
Så ser vi utrustningen bättre och våra sinnen skärps. Spännande, nu kör vi. Känns det okej? Ja, nu kör vi. Nu börjar jag släcka ner det då. Vi släcker ner byggnaden och inleder vår paranormala undersökning. Detta gör vi av flera skäl. Ett av dem är att det skärper våra sinnen och det är lättare att upptäcka när instrumenten reagerar. Du har släckt ner. Jag tänker att vi har ju rörelsesensorer nu i båda ändarna av den här platsen. Den är ändå liksom lite L-formad så här. Så jag tänker att vi går dit vi hade lite starka känningar längre in i korridoren. Och så bearbetar vi oss igenom så att vi kan få en kommunikation. Vi börjar den änden. Så varsågoda, damerna först. Det jag känner här i huset är en medvetenhet. Som jag tar som ett positivt tecken, för det känns verkligen som att det finns mer än en ande som är här. Ska se om jag kan få lite kontakt. Du som finns här, skulle du kunna... Och här är alldeles kallt. Här precis. Jag tänker att det är ingen kalldras ifrån dörren, utan det verkligen, här känns det kallare. Kan någon av husets andar träda fram och komma nära den här? Så vet vi... Att du vill prata med oss. Kan du komma genom korridoren här? Nu har jag som satt igång den bakom. Kan hon komma till oss här? Kom fram genom korridoren, träd fram till oss. Och kom nära den här antennen här. Så nära som du kan. Skulle bli jätteglada. Jag uppfattar att jag har som en skugga längre bort i korridoren. Som är mörkare än mörkret omkring. Se om vi kan få den här att komma närmare. Jag får extremt ont i mitt vänstra knä just precis här. Du får det igen? Ja. Det kanske är kopplat till änden här, ska se. Det känns som att det är en man. Lite butter i sin energi. Lite kommer motvilligt närmare. Han kommer närmare och närmare. Han är inte framme hos oss än. Han har inte passerat Marcus än, fotografen här. Han är lite avvaktande den här mannen. Han tittar lite som så här, vilka är ni, vad gör ni här? Typ. Han är lite kortare än mig. Och han är äldre. Jag skulle säga någonstans kanske uppåt 55-60. Så han är äldre än oss. Han får vi ge lite tid. Men det är fler energier som trängs här. Kan andarna här i byggnaden ge oss ett tecken att ni är med oss nu? Nu kommer en kom som en metallisk doft eller smak nästan. Jag känner inte det. Som om man står och slipar på något i metall. Metallspån uppstår en slags här doft. Ja, vi vet att mannen är här i alla fall, men jag tänker att vi vandrar tillbaka lite grann. Så vi kan få något tecken i hallen. Jag får som svettningar. Jag blir jättesvettig. Okej. Det är ingen annan som känns så. Alltså jag får ju så varje dag när jag jobbar. Ja. Inne i det här rummet. Alltså alla kunder säger också, gud vad det är varmt här inne. Och man har typ svart i 5 minuter liksom... och får så här, bara rinner. Mm. Alltså känner min nacke? Ja, jag brukar varm. Frysa. Ja, du är riktigt fysisk. Ja. Det är till och med inte vanligheten att du är varm. Nej. Men jag tänker att det kanske är kopplat till energierna som är här. Att det, jag tror, det är inte alltid av ondo det som är kvar. Utan värme är ju ofta något positivt. Men... Vi gör så att vi fortsätter till hallen och ser om vi kan etablera kontakt. Jag känner en feminin energi, en kvinna som är här. Jag vet inte om hon har med värmen att göra. Men jag har känt henne när vi har gått runt lite här. Här släpper den här värmen lite grann, tror jag. Känner du det nu? Ja. Har vi någon med oss i hallen? Jag ska inte gå för nära väggen här så att vi ligger igång den. Nu är den riktad ut mot hallen. Jag riktar mig till mannen som är här. Skulle du kunna passera oss som står här och gå ut i hallen? Vart är mottagaren förresten?
Den står här. Okay. Den hörs inte. Ja, vad bra. Då kommer vi höra den. Ja. Jag känner att det finns en avvaktan lite grann. En sak man kan göra, för det finns energier här, det är väldigt, väldigt tydligt. Jenny känner värme, jag känner kyla på samma ställe. Känner skepnad, kanske samma skepnad som Marcus såg. Jag tänker att vi faktiskt drar igång SP7an, Ghost Radion, och ser om vi kan få lite dialog med dem. Och det funkar så, vi kommer ställa frågor och sen så hoppas vi kunna få svar genom den här helt enkelt. Ska vi säga då om vi uppfattar något ord eller? Ja, absolut. Okay. Ska vi sätta oss ner? Jag ska bara starta en. Jag skulle vilja tala med mannen som är här. Jag vet att du hör mig. Är du med oss? Ja. Tack. Där har du, sa han. Ja. Kan du säga ditt namn? Nej. Magnus. Va? Han sa Magnus. Magnus. Oj, vilken gosig. Okay. Tack, Magnus. Har du jobbat här i huset? Arbetar du här i huset? Har du varit polis? Kan du upprepa, har du varit polis? Ännu mer. Har du varit polischef här? Det ligger ju en anstalt i något här på klassettanstalten. Har du varit kopplad till anstalten i Tidaholm? Magnus, är du kvar med oss? Det här är ju extremt bra exempel på hur det mediala och tekniken kan samverka. Jenny, du har ju sagt namnet Magnus vid tillfälle under kvällen. Det är sjukt att jag har ett namn också, men jag vågar typ inte säga det. Nu säger namnet. Magnus. Magnus, okej. Okay. Och nu dyker namnet Magnus upp här. Det är lite för mycket sammanträffande. Så här har vi något som är väldigt intressant. Vi vet namnet på anden som går igen här. Som jag tror är den skuggan som Marcus har sett. Så jag tänker att vi gör nu, för att ta det här ett steg längre, att vi sätter hörlurar på någon av er. Man får stå med ryggen vänd mot de andra som inte har hörlurar. Och så berättar man bara det som man hör i hörlurarna. Så ställer vi frågor. Vi sätter på väldigt hög volym. Så att personen med hörlurarna... Vad var det? Det klickar här. Någonstans ifrån. Ja. Det var där dunk. Kan du göra så igen, du som knackar? Det fick jag nog till och med in i kameran. Jag tyckte det lät här bakom i hörnet. Var det här skyltfönstret som hade exponerat den? Okay. Precis här. Ja, jag tror vi har att göra med ganska många olika energier här. Nu ser många så är det inte hundratals, men vi pratar ett antal. Det är fler än fem som jag har här. Men det tänker jag att vi gör experimentet med hörlurarna. För att se om vi kan få en ännu djupare kommunikation med Magnus. Eller med den här kvinnan som jag känner av. Det känns också som att vi har en tredje energi som blir väldigt mycket tydligare av de här som jag känt av. Är det någon som känner att de vill ha hörlurar och agera röst åt andevärlden? Jag kan ta hörlurarna. Du kände dig manad. Men då ordnar vi ett par hörlurar och sen så är du och jag förhörsledare då. Ja, spännande. Och då gör du så, Jenny, du säger bara det du hör. Även om du är osäker, du säger ja, kanske det här. Så. Är ni redo? Ja. Jenny, hör du mig? Pratar du med mig? Ja, jag frågar precis om du hörde mig. Hörde du det? Jenny, det är en spindel på din rygg. Nej, det reagerar hon inte på. Hon är livet för spindlar. Vem är inte det? Okej, då gör vi så här. Av intresse så lägger vi faktiskt en... Lägg den här. Prata mer. Lite här. Prata mer. Okej. Okay. Magnus, är du kvar med oss? Eller har vi någon annan med oss? Kvinnan? Hos dig. Hos mig? Okej, okay. Jag känner att det är ganska kallt. Skulle du kunna... Vänta lite. Skulle du kunna komma nära den här svarta dosan som du lyser om, så kommer jag kunna se att du står nära mig. Jag känner att du är nära mig. Men kan du ställa dig nära den här svarta dosan? Så nära du kan. Kommer du nära den så kan du få den att lysa upp till rött. Förstår du vad jag säger till dig?
känns som att hon har gått undan lite grann. Mm. Det känns som att hon har varit förvirrad att jag som går nära den här. Hon som, vad är det för något? Varför ska jag gå nära den? Mm. Förlåt, jag var inte egentligen manmässig där kanske. Ska vi fråga igen om Magnus har jobbat på... Ja, vi ska se om vi har Magnus absolut med oss. Magnus, om du är med oss... Håll käften. Oj, det var ord och inga visor. Vi behöver inte vara otrevliga mot varandra, vi vill bara samtala. Kan du säga namnet på någon av oss som är här? Jag vet att du uppfattar vad vi säger utan de här verktygen. Du kan presentera mig, vi börjar i den änden tänker jag. Jag heter Andreas. Jag är Julia. Jag är Marcus. Så har vi Malte. Och så har vi Jenny. Är det dig Magnus vi pratar med? Okej, det är inte Magnus vi pratar med. Vem talar vi med? Om du är tuff nog att säga håll käften. Jenny. Okej. Är ditt namn Jenny eller vill du prata med Jenny? Gud vad jag får gåshud på hela kroppen. Du pratar med Jenny just nu, det stämmer. Och Jenny berättar vad du säger med till henne. Mm. Ja, Jenny pratar med er, ja. Vem är det som talar just nu? Säg ditt namn. Mitt namn är Tim. Oj. Okej, välkommen Tim. Då vill jag fråga dig Tim, vad gör du här? Arbetar du här i huset? Eller har du arbetat här? Du har ju varit både polisstation och begravningsbyrå här. Eller har du kommit hit för att det jobbar människor i huset som är mottagliga? Och. Så? Och. Ihop med. Nu förstår vi inte. Kan du förklara med andra ord? Allt möjligt. Det jag skulle vilja svar på, det känns som att vi pratar med flera här nu samtidigt. Mm. Vi skulle vilja att en av er trädde fram. Jag vet att den som är mest bestämd av er trädde fram till Jenny. Och så får du prata med oss. Det är många säger. Det känns som att någon rörde mig vid nacken. Okej. Okay. Tack, då vet vi att någon är framme vid Jenny. Vem är det vi talar med? Är det du Tim? Övrigt. Övrigt? Okay. Känns som att det är någon som har både värme och humor. Ja. Kan du säga oss ditt namn? Kan du berätta någonting om dig själv? Någonting på finska. Okej. Okay. Okej, okay. Kanske hon alltså, som inte förstår dig. Rösten sa någonting på finska. Okej, okay, någonting på finska. Okej. Okay. Det var en jätteobehaglig röst. Vad hörde du? Nej, jag hörde inte vad de sa. Det var bara så här... Jaha, så här viskning. Det är någon som vill skrämmas på Jenny. Är du okej? Okay? Är du okej, okay, Jenny? Jag tänker så här, Julia. Ja. Att vi ska försöka få fatt i vem pratar vi med? Totto. Zumi? Svensk? Skrämma mig. Skrämmer vi dig? Det är inte vår avsikt. Blod. Okej, det känns som att den här personen pratar om något som har att göra med dödsögonblicket. Okay. Har du dött här? Stor. Är det så att du ibland är här och ibland är på en annan plats? Ett vitt hus? Är det så att du ibland följer med Julia eller Marcus? Nu var det någonting på finska igen. Okej. Okay. Det är svårtolkat. Det är ingen som kan finska här va? Nej. Okej. Okay. Kan du säga en mening på finska? Långsamt. Så ska vi försöka översätta. Hyve. Det är inte det ett svorord? Nej. Mitt hyve... Jag kan säga du... hyve syntema peive Emma. Hej, mitt namn är Emma. Det kan... Jaha, men kanske hej då. Hyve. Hej. Ja. Kitos. Tror att det är tack. Vi får försöka använda det vi kan. Tror inte det? Nej, det är nog kanske inte. Okej, okay. Andra världen har mycket kunskap faktiskt. Ja. Men mer än oss levande. Jag vill prata med den andra. Sara. Okej. Okay. Men med uttalet Sara. Sara. Okej, det är en finska. Mm. Jag ska försöka skicka bilder. Mm. Jag kommer säga ord, men jag kommer försöka skicka bilder till Sara. Mm. Heby. Heby. Det låter som en plats. Ja, Heby ligger ju i... Det ligger utanför det Västmanland. Nu precis. Har jag... Det jag vill fråga är... Sara, är det så att du följer med till andra platser än här? Följer du med de som står framför mig här nu ibland?
För jag vill bara just nu tala med den som följer med från den här platsen och hem till Marcus och Julia. Är det du, Sara? Ja. Tack, Sara. Jag fick oss hur det här. Vi vill ändå respektera. Du respekterar dem ändå, okej. Okay. Jag får ge bilden av att hon följer med er för att ni kan se henne. Eller för att ni kan känna av henne. Mm. Det är inte att ni är fel i henne uppmärksamhet, men märker att ni är öppna på något sätt. Sara, vi vill hjälpa dig hem. Berätta namnet på någon som du höll kär, som har gått före dig till andra sidan. Sara, berätta mer om Heby. Har du bott där? Alla. Fast på finsk brysning. Alla. Alla som har betytt någonting, har de bott i Heby? Eller är de i himlen? Känns som att någonting på finska. Känns som att vi har en Sara. Sen är det som att energierna liksom är omkring oss. Men jag tror att de är väldigt nära här. Sara, har du något budskap eller hälsning du vill framföra till oss? Varför är du kvar? Redan. Jag känner att hon kommer inte vara problemet att föra ifrån. Hon känns väldigt som att hon tar till de bilder jag skickar. Hon är inte ute efter att skrämma er. Det är någon annan som är här som har en lite mörkare... Lite obehaglig. Ja, verkligen. Det finns en annan man här utöver Magnus. Skulle vilja att du kommer lite närmare. Ute. Han är ute. För jag tänkte avbryta dig förut och såg något här. Men det kan ju vara någon som gått förbi. Mm. Det var precis nu vi pratade förut. Okej, om du är ute kan du göra en hög knack på fönstret här. Gör ett tydligt ljud. Absolut. Okej, vi lyssnar. Kan du göra en tydlig knackning? Eller ännu bättre, kan du komma in till oss här? Tack. När du kommer in till oss här, gud vad kallt det är här, så vill jag att du slår dig ner här i soffan bredvid mig. Välkommen att slå dig ner. Det känns alldeles kallt runt nacken här. Det är som att jag har honom precis bakom mig, en man. Skulle du kunna slå dig ner här? På soffan. Varför jag vill att du, nu känner något i händerna här. Pirrar om man ställer pucken i fönstret. Jippie! Ja, vi prövar att flytta pucken här. Mm. Bra. Och den där också kanske, eller? Men gud. Ja, det där var konstigt, Marcus. Mm. Jag ska starta om den, ska se. Så, om du står utanför fönstret. Det är som att det är så här ambivalent. Inne, ute. Där är också inget EMF. Så kan vi få ett litet stråk här. Där också. Kan de ligga bredvid varandra? De står inte varandra. Nej, inte. Du kan inte komma in till oss. Kan du gå nära de här sakerna vi ställt fram i fönstret? Titta lite närmare på dem. Det vore så intressant att vi kan få den här röda tråden. Okay. Är ditt namn Tim? Eller är Tim kvar med oss? Ja. Tack. Jag tänker att jag frågar om Tim är kvar med oss. Mm. Det är det han svarar på. Tim, skulle du kunna berätta lite om det? Men vadå? Vad har du för koppling till den här byggnaden? Har du arbetat här? Heaven. Heaven? Himmel. Ja. Vill du komma till himlen? Det är våran. Mm. Varför har du inte gått till himlen förra? Vad är du väntar på? Det här är svårt. Men och det här, den här som har varit korridoren och det här, det tror du han Magnus då som är lite mer barsk tror, liksom. Precis, jag tror att Magnus knallar inte korridoren här och gör ljud och kan som skepnad. Han är lite, han vill inte prata med oss just nu. Nej. Han kommer prata med oss längre fram. Mm. Någon som skrattar i mina öron. Han känns lite sådär. Vad var det som hände?
Jag går så där, men... När du säger vad var det som hände, då tänker vi att det är du, Magnus. Vet du om att det har hänt dig någonting? Har du märkt att det är något annorlunda? Att du inte längre känner solens värme? Eller dagarnas skiftningar? Vet du om att du har gått bort? Vet du om att du är död? Visst är det? Mm, det är så. Och det vi är här för att hjälpa dig med, Magnus. Det är att hjälpa dig att komma till dina förfäder, de som väntar på dig på andra sidan i himlen. Borta? De är inte borta. Det är bara att du inte kan se dem just nu. Vi kommer att be dina förfäder, dina släktingar att komma till oss ikväll och hjälpa dig att träda in i ljuset så du får frid. Det är det vi jobbar med, jag och min fru. Nu åker vi. Vi vill att vi lämnar nu. Okej, då vill jag att du kommer nära mig och Julia. Och så vill jag att du kommer att ställa dig mellan mig och Julia. Så Julia, jag vill att du tänker på... Arvid! Okej. Jag vill att du tänker på alla fina minnen du har. Din lilla son. All glädje och kärlek du känner till din man. Till dina passioner. Till dina drömmar. Och sen så fort du får den varma känslan i kroppen så låter du den lämna kroppen och stanna i cirkeln. Och så ber vi Magnus komma in i cirkeln. Magnus, kom och ställ dig här mellan mig och Julia. Så ber jag dina nära och kära... En stund på jorden. En stund på jorden, ja. Jag får en bild att den spelades på... Att det är en strof från hans begravning. Det var liksom... Arvid, är det någon som har gått före dig till andra sidan? Oavsett så vill jag att du kommer in och stannar i vårt ljus här. För nu ber jag dina nära och kära komma igenom här och... Så ska du få komma hem. Han står i mitten av cirkeln här nu. Ser du mannen och kvinnan som sträcker ut sina händer till dig? Då menar jag inte mig och Julia utan de som kommer från ljuset. Du känner igen dem. De har gått före dig. Kanske mamma, pappa eller mormor, morfar, farmor, farfar. Det är någon som har betytt någonting för dig och jag vill att du tar deras händer och att du följer med dem. Det är dags att lämna nu och gå hem. Det är inte farligt. Det är dags att släppa nu. Vintern. Så Magnus. Nu lämnar du denna byggnad och följer med dina nära och kära till andra sidan till ljuset. Framme. Där kan vi avsluta vår session. Mm, redan. Tack. Och vattenfall. Slå på igen det här. Så. Är du okej? Okay? Jag får sjukt mycket i min kropp. Jätteont i mina leder. Och så är det något jag känner i... Men gud, förlåt. Det var en annorlunda känsla. Ja, det är ingen fara, jag har stått med hörlurar här ganska länge nu. Ja. Du bara, vad händer? Jenny har inte en aning. Nej, jag har ingen aning. Nej, och jag testade, jag prövade att säga så här, Jenny, det är en spindel på din rygg. Som jag brukar göra ibland för att du ska hoppa till eller vakna till. När du är trött hemma. Inte en reaktion liksom. Nej, jag har inte hört det. Du brukar ta orden där. Jag har inte hört det någonting. Det har precis gjort att du gjort en rensning. Jag fick hjälp av Julia och fick jättetydlig kommunikation från Magnus på slutet. Mm. Så Magnus har fått hjälp över till andra sidan med hjälp av Julia. Jättebra jobbat. Tack. Och jättebra förmedlat tydligt och klart, Jenny. Det som kommer bli intressant nu, det är de här sakerna som Magnus berättade om sig själv. Mm. Han sa bland annat att någonting på huvudet, vintern och sen så var det ju lite Arvid. Ja, Arvid. Mm, och så, han sa nu åker vi, då sa jag okej, ska vi lämna då? Och då var det precis som att han själv ville. Och sen sa vi det att nu är det dags att släppa och så är han framme. Ja, precis. Och precis, jag gjorde så här. Och då sa du framme. Mm. Och då sa du, nu kan vi släppa. Precis. Så det var lite sjukt att det kom precis när jag bara tog ett andetag utan att... Mm. Ni kommer märka en skillnad här. Marcus kommer inte se en skugga som vankar. Nej. För det är Magnus. Mm. Och ljuden som kom i hallen tror jag också var från Magnus. Mm. Däremot så har vi en vilsen själ. Som är lite blyg, som inte vill komma in, som är utanför. Och sen har vi en finsk kvinna som heter Sara. Mm. Som verkar väldigt artig och trevlig. Det är lite språkförbistring så jag har skickat bilder till henne. För tydlig kommunikation. Mm. Men det är ännu fler som verkar ha kommit hit. Nu? Ja, alltså som är kopplade till huset. Eller som, det kan också vara energiminnen. Mm. Så att våran kväll har fortfarande bara börjat. Mm. Så vi kommer verkligen behöva kolla upp armarna här. Mm. Så att det jag råder nu det är att
ta någonting och drick. Ta någon lite fika. Och sen så ska vi gräva ännu djupare i natt. Känns det okej? Okay? Mm. När jag stod med hörlurarna så hör jag ju för det första ingenting av vad någon annan säger. Det är ganska högt i öronen. Jag blir ganska rädd för att jag får en känsla av att det kommer komma in en röst som bara kommer skrika. Vilket jag liksom... hela, det blir så här kalla kårar känsla. Jag får smärta i hela min kropp. Och det är som att det är från massa olika energier. Det är smärta i njurarna. Det är smärta i huvudet som om man har fått en smäll eller att det skulle vara en stroke. Jag får också jätteont i alla leder i hela kroppen. Jag har till och med känt i mina fingrar. Och det är inte mitt. Alltså jag har inte ont i min kropp egentligen. Jätteont i ländryggen. Jag känner också när jag står där att jag tänker på Estonia. Och varför vet jag inte. Men det kommer liksom in hela tiden. Alltså den här sessionen som vi precis hade när Jenny satt med hörlurar, den var utöver det vanliga. Jättetydliga svar, jättebra kommunikation. Och en annan sak när ni där hemma faktiskt får höra svaren själva på de frågor vi ställer. Så att kvällen börjar väldigt bra och jag har goda förhoppningar att det kommer bli en jättespännande utredning med ett gott slut. Ska vi gå in i studion? Men vi gör det. Ja. Det har ju hänt en del saker där. Mm. Ska vi se om vi kan... Nu när också en ande har lämnat oss på ett väldigt fint sätt så tror jag att det kommer klarna lite grann de energierna som är kvar. Det blir så trångt annars. Vi tar en titt. Det var in här. Ja, in här. Står på dörren. Vad bra. Här är studion. Det var så här en sån här klämma. Ja, en sån här mojäng. Ja. Den, ja. Men gud. Den var det. Hur det liksom, det var en sån. Mm, den gick sönder i mitten. Du ser, det är liksom som en fjäder i mitten. Ja, just. Som sitter ihop. Det här är ganska rejäla doningar. Mm. Och du rörde den alltså inte ens? Nej, jag satt där. Eller jag satt flera meter ifrån och så bara hörde jag det small till. Och så landade den där borta. Okej. Vi prövar att se om vi kan få lite kommunikation här på den. Nej, du kan hålla den. Mm. Nu vill vi prata med den, om du finns kvar här i byggnaden. Den som en afton fick en sån här klämma här att gå sönder. Vi är inte arga på dig. Vi vill bara se om vi kan få kontakt med dig. Vi skulle vilja se om vi kan kommunicera. Det känns som att vi ska flytta oss ner hit. För här det. Känns det så mycket kallare. Ja. Jag vet inte, känner ni? Mm. Känner du det, Andreas? Mm. Att det är kallare här borta? Ja, jag känner igen och funderar lite här. Mm. Svårigheten är ju att se om vi kan få kontakt med samma ande som är bakom det. Det kan ha varit anden som har lämnat oss. Mm. Det vet vi faktiskt inte. Mm. Och det som är intressant, nu har vi varit i rummet en stund och det är inget utslag på EMF-mätaren. Vilket innebär att om det plötsligt kommer ett nu så betyder det att det är ett elektromagnetiskt fält, en integration på en paranormal aktivitet. Mm. Jag ska följa min intuition lite grann. Jag känner att vi ska lägga den på golvet här. Jag ska bara ta ett litet svep så att det inte liksom är att det ligger någon ledning under det här. För gör det så kommer den gå igång. Kommer den visa. Den låter ju inte så vi får ha lite koll. Hyfsat den här. Så. Vi kallar kvarvarande andar, de andar som är i byggnaden, att komma in i detta rum. Och när ni kommer in så vill jag att ni kommer igenom dörren och rundar förbi mig. Så vill jag att ni går in djupare in i rummet. Det är min önskan. Jag skulle bli väldigt glad om ni gjorde det. Kom. Känner hur energierna börjar öka här? Densiteten i rummet på något sätt. Rummet känns trängre. Ska vi se om det är någonting som kan plockas upp av EMF-mätaren. Vet du, de som döljer sig här i byggnaden. Ni som så många gånger är osedda, eller som inte alltid hörs. Nu har ni chansen att komma igenom och samtala med mig. Samtala med Jenny, Julia. Jag vill att när ni kommer in i rummet att ni gör er närvaro och känd. Det som har varit intressant här också, tänk en passus, det är att vi hade haft en temperaturmätare. Nu har inte vi det med oss, så det är svårt för att gestalta för er där hemma, temperaturskiftningar som vi har. I flera utredningar där vi har jobbat med temperatur så har vi kunnat se att det kan droppa både
1 och 2 och 10 grader i ett rum inomhus. Men nu tycker jag att det är varmare. Mm. Tycker du det? Ja. Jag tycker det känns som att det är kallt, alltså typ ifrån midjan och neråt. Mm. Energierna, andarna här är lite jäckande. Och det tror jag är för att det är flera stycken här. Så det kommer kräva väldigt mycket av oss att utröna den vi pratar med. Så långt det är möjligt. Mm. Det kommer komma en punkt när vi kommer göra en rening av platsen. Mm. Så att andarna ska verkligen ha klart för sig att det är nu de kan komma igenom. Vi har rest långt för att komma hit för att lyssna på dem. Mm. Vi har också med oss den här utrustningen. Jag tänker att om ni stannar kvar här så går jag hem till lite mer utrustning bara. Så kan vi stärka upp. Vi gör så att vi placerar den här vid dörren. Mm. Och sen har vi en K2-mätare där, ja. En PRP där. Mm. Om man har den här så kommer det att ge utslag. Jag ska bara låta den. Det är ganska nära ut. Mm. Den har ju två lägen, antingen alltså att den visar med lys, med ljus, eller att den visar med ljud. Ha. Så jag tänker att vi har på med ljud. Ska se om den slutar här. Ska bara vara faktiskt den här. Krånglar den så här? Mm, det är så. Nu så borde den... Jag kan inte reagera på det. Det är ju ingenting där. Ska se om det så att den reagerar på... Stänga till dörren lite grann. Ljud direkt. Är det någon som står här precis i dörrhålet? Den här larmar mig lite tag till. Kan du komma in här i rummet och ställa dig precis här hos mig? Precis här. För det som är intressant här är om vi kan få det visuellt för er som tittar där hemma. Det är en sak att vi berättar vad vi känner medialt, men att kunna visa för er där hemma. Det är alltid spännande. Den larmar att någonting är där. Mm. Okej, tack. Skulle du kunna ta ett steg tillbaka? Ut i korridoren. Det är någonting som rör sig ut i korridoren. Men är den där... Vinklad ut mot korridoren? Ja. Nej, den är inte vinklad in här. Där dörren är i vägen dessutom. Den är inte närmare metallen ändå. Ja, nej, men metallen har inget med något att göra. Vi prövade ju att ha din klockan bredvid i avslängen. Ja. Men om vi testar att flytta den lite ändå. Ja. Just in case. Jag också tar. Ja, precis. För du tar inte våra rörelser. Det är det som är jätteviktigt att säkerställa. Mm. Så att det inte är uppe vi på något vis manipulerar utrustningen. Okej, då ska vi se. Har vi någon ute i korridoren? Kan du komma och ställa dig framför dörren? Jag vill att alla här nu, att vi verkligen bara står och blundar här. Och tänker att vi välkomnar andarna, att de är välkomna in hit. Den eller de som vill samtala med oss. Då kommer vi förmodligen kunna få mätresultat från dörren och kanske kunna få kommunikation med ja- och nej-frågor via den här. Så att, rätt bakom slutna ögon så, alla känslor du har inom dig, alla förnimmelser vi har, hur subtil eller starka de än må det vara, att du riktar dig med din inre röst, att du i hjärtat också välkomnar andra att komma in. I mitt huvud så är det som att vi är ganska ensamma i rummet just nu. Mm. Vi har haft energi som har närmat sig. Vi hade en del kuckel med rörelsedäckaren här. Det skulle vara intressant att se om vi kan få liv i den igen. Det känns som att vi har... Här går pulsen upp på mig nu. Så att vi har någon som kommer närmare. Även om inte personen eller andra har kommit in i rummet än så är det någon som... Jag har connectat med som heter min pulsgrupp. Och det är inte att jag reste mig, för så dåligt flås har jag inte. Hur kände jag det för att också fick jag hjärtklappning? Ja, men hjärtat precis. Det liksom kom från ingenstans här. Jag har bra allmän värden annars. Jag har ätit, sovit och sådär. Och klockan är faktiskt inte så mycket än. Jag tror inte klockan är midnatten. Vilket är morgonkvist för oss medium. Men vi har någon med oss som där hjärtat där har krånglat. Och det skulle bli intressant om vi kör en till session med Ghost Radium. Mm. Om det kommer någon att prata om hjärtat. Just det.
Nu känner jag en kyla som kommer in i rummet. Jag tror också att det är någon som kommer vilja prata mycket med er. Inte så mycket med mig. Jag tror att jag är lite skrämmande. Mm. Till mitt utseende kanske. Även om jag är snäll som en björn så är det någonting hos mig som skrämmer andarna lite här. Trots att jag är så snäll. Mm. Så att jag tänker att jag kommer lämna över lite till dig Julia och till dig Jenny. Och för dig Julia, tänk att allting som du kommer att tänka på eller som du känner, kroppen, i huvudet, i hjärtat, det emotionella, berätta det. För det är en kanal. Skulle du känna dig trygg med det? Så jag tänker att jag tar ett steg tillbaka lite i utredningen. Och sen tänker jag att om ni skulle gå tillsammans med vår nightshot-kamera, ta med utrustning och se om ni kan få kontakt. För det är en väldigt mjuk, subtil energi här som är avvaktande, som inte riktigt lyder mig. När vi står i fotostudion så får jag en stark känsla, intuitionen som jobbar, att ska vi komma vidare här nu så måste jag ta ett steg tillbaka. Och jag brukar lita på min intuition och mycket riktigt så fick ju tjejerna väldigt, väldigt starka kontakter när jag trädde tillbaka lite grann. Och det var väldigt intressant att se den kopplingen mellan att min känsla stämde väldigt väl med det som sen faktiskt hände. Yes, här har ni en kamera med nightshot. Och lycka till. Och som sagt, skulle det vara någonting så ropa. Vi kommer ju höra er i byggnaden och vi ska försöka hålla nere ljudvolymen och så. Mm. Men vem vill filma? Vill du filma Julia? Jag filmar. Gud, nu blev det helt. Kan du ta den? Så. Jag håller så här. Mm. Men då tänker jag att vi andra här, vi lämnar er. Mm. Och så får vi helt enkelt klippa över till er och se om min intuition har stämt. Att energierna som är kvar här kommer vilja ta kontakt med er först. Mm. Känns det okej? Okay? Mm. Ja. Lycka till! Men gud. Jag, eller om jag råkar klicka på någonting. Den nej, så alltså den går verkligen i taget. Vad var det som hände Julia? Nu ska vi se om det är batteri. Ja, men jag skulle precis filma. Vi pratade om den här. Vart är batterien blinkade? Nej, batteriet är fulladdat. Enda sättet att stänga av. Kan jag komma åt? Nej, det är den man drar. Jag har sprungit runt så här i skogar. Alltså jag höll den. Jo, nej, du stängde inte igen den. Och det enda jag kunde kommit åt var något här. Men den där håller på att blinka igen nu. Jättemycket. Ja. Och det filmade jag och så sa vi. Du sa att. Vad sa vi? Ja, vad sa jag? Jag hörde bara att dörren stängdes och då dog kameran och då fick du jag bara gåsut. Du sa att jag blir mörkrädd, sa du. Ja, men det var innan. Ja, det var innan. Men det var... Och ni fick en tydlig connection där, men det skulle inte se om du uppträder igen. Mm. För så lätt är det inte att stänga av den här. Nej, så jag har verkligen kutat runt med den i typ så här skogar och överallt. Man bara viker igen den så stängs den av. Ja, det och den var ju öppen. Ja. Jag nudde här uppe bara. Ja, men där finns inga avstängningsknappar. Spännande. Det var väldigt då går vi in igen. Obehagligt i alla fall. Mm. Lycka till. Då får du vara filmansvarig istället då, Jenny. Jag känner jätteobehag här just nu. Ja, det här var obehagligt. Det är en helt annan känsla. Och jag får så här gåshud över hela min rygg och arm. Och... Känner du det? Ja. Mm. Berätta mer vad du känner. Jag har tårar i ögonen. Ja. Och det är ju någonting som du har känt. Visst var det tidigare idag som du kände att det blev jättestarkt för dig? Jag satt och tänkte på att nu ska ni komma och undra vad som händer. Och då åkte jag bil eller körde bil. Och då är plötsligt bara började tårarna rinna så här från ingenstans. Mm. Inte för att jag tänkte på något särskilt. Eller, och jag har varit lite sån ikväll. Mm. Och det är helt okej. Okay. Men frågan är om det är dina känslor eller om det är att du plockar upp någon annans. Så bara det släpper från ingenstans. Ja. Så nu är det lugnt igen. Nu har rörelsedäcken också slutat. Mm. Här har vi placerat ut nu då. Vad känner du? Just nu, om jag ska vara helt ärlig, så känner jag inte det obehaget som nej, var det alldeles... Det försvann, ja. Precis. För det var precis som att när killarna lämnade oss så blev det som om hela rummet fylldes av jätteotrevlig energi. Ja. Och i samma veva då så dog kameran. Mm. Och vi tänkte att det var batteriet, men det var ju fullt. Mm. Så vi bara sätta igång den igen. Av den stängdes av. Den stängdes av. Så någon vill inte att vi riktigt... Filmar, kanske? Ja, eller att vi överhuvudtaget ska försöka få kontakt. Är det någon med det är oss? Klart.
Precis, bra fråga. Ska vi sätta oss ner? Mm, det gör vi. Och bara liksom... Det är en pall där och här, vill du sitta? Jag tänker, jag sätter mig på golvet bara. Så här. Så. Vet du vad? Om du kommer hit... Har vi någon med oss här? Kan inte du som var här alldeles nyss komma tillbaka till oss igen? Kom in här i rummet och du får jättegärna antingen göra så att det blir utslag på rörelsedäcken där ute eller ta tag i den här antennen så här. Eller se till så att mätaren som är på grönt där går upp mot rött. Du är jättevälkommen in här. Vi kan prata med dig via de här apparaterna. Du kan också göra något ljud. Knackningar eller stänga någon dörr. Eller göra något annat ljud. Kan inte ni göra så att rörelsedäckan går igång? Den är riktad emot neråt i korridoren där vi upplevt jätteobehag. Så, då ska vi köra en session med att lyssna lite på andras röster. Mm. Jag tänker att vi ska fokusera på det här som känns obehagligt. De som är här som vakar över er, eller de som jobbar här, det är inte de som är problemet. Utan det finns ju någon till här som inte ska kanske dröja sig kvar här. Mm. Så att jag skulle vilja att vi försöker, liksom så här, du som stängde av kameran, typ sådana frågor. Mm. Är det något speciellt som någon vill fråga här? Jag tänker även på er bakom kameran. Mm. Nej men jag skulle gärna känna sen att lite längre fram efter vi har testat det här och köra med lurar. Ja. Mm. Men du Marcus, skulle inte du vilja stå med lurar? Jag tänker du har ändå suttit här mycket. Du, ja, absolut. Som Julia kanske själv frågar eller att du vill höra rösterna. Absolut. Skulle det kännas okej? Okay? Jättegärna. Ja, cool. Men då drar vi igång här. Vi kör med högtalare först. Du som stängde av kameran. Skulle du kunna träda fram och prata med oss? Du som stängde av kameran, är du med oss? Vi vill bara prata med dig. Vi kan lyssna på dig genom det här bruset. Är du med oss? Nej. Vem har vi med oss? Vem är... Ulf. Ulf. Är det Ulf vi pratar med? David. Ulf och David. Var det du som stängde av kameran? För vi känner att det är maskulin energi som går omkring här i byggnaden. Det är dig versen tar, är du som kommer med kylan? Är du som gick? Nej. Ulf, kan du berätta om dig själv? Eller David? Är det någon av andarna här som känner igen mannen som står här borta? Han som har mössa på sig inomhus. Okej, jag tar det. Jag vill att ni pratar lite med honom nu. Vi kommer ställa frågor till ni ger svaret till honom. Är det någon som vill tala med Marcus? Starta. Jag tror att det är mycket bättre. Vi gör så, vi switchar till lurar. Och tänker att Marcus...
Vi gör ett ljudtest här. Marcus, kan jag... Kan du höra mig? Nej, det är så häftigt så att vi hör ju till och med. Ja. Okej. Nu har ni chansen att prata med oss genom Marcus. De andar som har visat sig för Marcus och Julia är jättevälkomna att komma igenom nu. Ja. Bra. Alltså, förlåt, men jag får så ont i min kropp. Jag måste sätta mig. Gör det. Jag får ont precis överallt när jag håller på med det här. Gör det. Jag vill att den som är på Jenny nu släpper taget om henne. Det ni får göra ikväll i detta nu, det är att kommunicera via Marcus till oss. Har ni förstått? Har vi med oss någon från andevärlden som ännu vandrar kvar i den här byggnaden? Vi ska ju hjälpa er. Hörde ni det dunkandet eller? Ja. Då tar man. Vad sa han? Vad sa han? Då tar man. Det är det här, vi hör ju att det låter som om de går i entrén. Det är precis som att ta ytterdörren. Men jag har hört också nu dunkandet. Jag bara, ja, det var jättetydligt. Jag lät det 3 gånger innan jag bara, men du måste ju säga någonting. Men jag tyckte det lät som att det var därifrån. Ja, säger man. Ja. Kan ni komma in här till oss i korridoren och fortsätta prata genom Marcus? Jag vet att det är en eller fler som redan har listat ut att ni kan prata på det viset. Gud på. Har vi några med oss som är villiga att lyssna på oss och gå över till ljuset? Till friden och till hemmet? Är det någon som är rädd för att släppa taget? Är det någon som är rädd för skärselden? Bra. Ni tycker att det är bra att gå över till andra sidan? Det tycker vi också. Finns det något budskap som någon ande här i byggnaden? Men är det inte så? Vad har jag sagt? Det undrar vi också. Berätta gärna för oss. Vi är här för att hjälpa er till andra sidan. Var? Till himlen. Ni kan inte vara kvar här. Det är inte här ni är hemma. Du skriv. Vill ni att jag skriver med papper och penna? Jag tänker på automatskrift. Jag tänker det med. Jag gör det. Kanalisera med papper och penna. Gör det. Jag tänker att vi kan ta det sen. Ska vi inte ta det just precis nu? Hur många? Okej, vi tar fram papper och penna så får de prata med både mig och Marcus. Så ser om pennan dansar fram någonting. Fast man tror. Det ter. Jag har ont i hela min kropp. Det är samma röst som pratar hela tiden. Jag har uppfattat. Tack, Julia. Jag har ett par stycken papper. Det var någon som sa att jag skulle skriva. Vad heter du? Kan du säga ditt namn? Jag skriver. Du får skriva ditt namn på pappret eller säga genom Marcus. Men det funkar inte. Det funkar visst. Du får låna min hand. Andra varianten. Nu har vi 2 varianter. Nu testar vi det. Ja. Vad heter du? Du får använda min hand. David. Det har vi fått 1-2 gånger nu. Okej, tack David. Vi vill hjälpa dig att släppa taget om den här platsen. Det är inte här du är hemma. Vart kommer du ifrån? Hör ni här dunkandet eller? Tydliga smällar. David, vart kommer du ifrån? Är du från Tidaholm? David, kan du komma igenom lite tydligare? Orka. Om du får lite energi av mig. Du får ta lite från mig. Jag ger lite healing här. Nu kommer du kunna prata ordentligt. Vad vet? När du känner. Vill du att Andreas ska använda pennan och du lånar hans hand? Vilka? David. Du kan verka genom mig också. Genom pappret och pennan här.
Mark. Ramlade ifrån. Var ramlade du ifrån? Mäh. Oj, jävla äckligt det var. Jag har fått igenom en sak här. Det var samma röst hela tiden. Tills nu så var det någon som sa åh mäh. Inte. Louise vet. Louise vet? Mm-hmm. Vem är Louise, David? Inte jag. Kan du berätta, ge ni oss en liten ledtråd bland Louise här. Vem var Louise för dig? Akta dig. Jag hjälper dig. Var det Louise som bad dig att akta dig? Var det hon som skulle hjälpa dig? David, jag behöver... Vad får du för bild? Jag får en bild av en ganska ung tjej som verkligen var rädd om henne. Mm. Jag tror hon hade en relation, men han kunde aldrig få henne för att hon var liksom en ordentlig tjej och han var... De rika. Ja. På glid lite grann. Och nu får jag gå så. Ja, men jag fick det också. Och du fick igenom det förut också, Andreas, ut de rika. Eller Jenny. Ja, det var just det. Så var det. Okej, David. Men... Jag är rik. Mm-hmm. Du är rik, okej. Man kan vara rik på många sätt. Väldigt över. Okej. Men nu pratar du med oss och vi är här för att hjälpa akta dig. Akta dig. Ska jag akta mig vem för dig? Vem sa? Vem ska akta sig, David? Ska jag akta mig? Det finns ingenting som du kan göra mot någon och av med. Oss. Så. Och med. David, jag vill att du svarar på om du kan se ljuset. Vi har varit. Du har sett ljuset. Är du rädd för ljuset? Du vet vart du ska gå. Varför går du inte in i ljuset? Sorry. Vad den har gjort så är det dit du ska gå. Och du kan gå dit på egen hand. Sen kan vi också föra dig dit. För du ska inte vara här. David, jag vill att du berättar för oss varför är du kvar här. Varför är du här på den här platsen? Varför? Ja, varför? Ja, varför? Varför är du precis här? Är det här för att Marcus och Julia kan uppfatta dig eller är det här för en annan orsak? Kan du? Vad kan jag? Jag kan hjälpa dig att komma in i ljuset. Jag kan hjälpa dig att bli förstådd. Jag kan hjälpa dig att få din historia berättad. Vi lyssnar på dig. Vet du om att du är död? Ta en chans. Jag tror det så dö. Har. Han vet nog om att han har dött. Någonting har hänt när han pratar om att något har fallit. Har du haft ont i hela din kropp? Alla. Så alla som har känt att vi har ont i kroppen idag, är det dig vi har känt? Don't wanna be. Du har fortfarande ont. Känner du att du har ont fortfarande, David? Inte. Men det är för att du inte har någon kropp längre. Det är bara din ande som är kvar här på jorden. Kan du berätta om någon som väntar på dig i himlen? Vad? Berätta, säg namnet på någon. Eller om det är en mormor eller mamma eller en kompis. Aldrig. Varför vill du inte berätta det för oss? Till mig. De till oss. Kunde. Till kunderna. Menar du de som tittar på våra program? För att vi ska kunna hjälpa dig så vill vi veta vem du har kär. Ja. Jag vill att du säger det via Marcus. Säg till mig. Vilka som har gått före dig till andra sidan? Berit. Vem var Berit? Det ska vara. Okej. Okay. Tack för att du berättade, David. Som. Är Berit en släkting eller en vän? Från inre bild av en dam med ganska kortklippt hår. Lite mindre i kroppen. Det är så jävla vidriga ljud som kommer. Alltså så här, vidriga ljud. Vad är det? Det är någon som spolar i handfallet. Min bästa vän. Din bästa vän? Stav. Oj, det är vårt efternamn. Stav. Okej. Okay. På rygg. Ja. Det är vårt efternamn. Ja.
Just nu fick jag kalla kår. Okej, David. Så du vet att Julia och Marcus heter Stav och efternamn. Och din bästa, din bästa kompis är på andra sidan. Men du kommer följa med till andra sidan. Jag tror nämligen att vi får den här mannen att gå. Då vi, då, i natt. I natt. Ja, i natt kommer vi gå. Och igen. Du kommer inte behöva gå dit flera gånger. Utan vi kommer... Inte sen. Vi kommer hjälpa dig i natt. Ska vi göra ett kök? Orkar du? Hur gammal är du, David? En bild av en yngre kille. Ja, jag med. Och att man inte ska ha så ont i kroppen. Det kommer släppa när han går. Vi ska hjälpa honom. Vi vill att vi tar fram som vanligt de finaste Jobbet. Okej, okay. Är det här ditt jobb? Ganska. Vi lyssnar, David. Parallellt med det Marcus säger så vi frammanar ljuset som vi brukar. Och sen ber vi Berit och... Outhärdligt. Davids bästa kompis att komma från andra sidan och hjälpa oss. Okej? Okay? Kvinnan som jag fick fram heter Berit. Okej. Okay. Förstår. Då ber vi Berit. Vanliga tankar. Vi tänker inte vanliga tankar som nu. Som hals. Jag tänker lyckliga tankar nu åt dig. Så att du tar ljuset och värmer din kropp igen och så trycker in dig i mitten av cirkeln. Nu har jag känt av överallt i lokalen här. Det känns verkligen som att det är så luftigt, det är så lugnt, det är så harmoniska energier så att jag kan med gott samvete krypa ner och lägga mig nu. Vilken natt. Vi lämnar Tidaholm för den här gången och beger oss hemåt. Den stora frågan är, fick Marcus och Julia det lugnt? Men du Marcus, nu undrar ju vi och säkert alla där hemma. Blev det lugnt? Ja, det blev en väldig skillnad. Framförallt på jobbet då. Det tyckte jag var värst. Så det, vi känner ingenting där överhuvudtaget nu. Det var väl en grej som hände hemma egentligen. Ganska långt efter ni var där. Då satt vi ner i soffan och vi har ju så här babymonitor med kamera. Ljudinspelning och vi ser att Olle ligger och sover. Och så hör vi en leksak som börjar spela på finska. Och vi tänkte, ja men det är säkert någonting som bara händer en gång. Och så händer det två gånger, så händer det tre gånger. Så vi sprang upp dit och kollade och så började vi leta i Olles leksakslåda. Han ligger fortfarande och sover. Och den här ligger längst ner i leksakslådan och det här är knappar som man fysiskt måste trycka in på flera olika ställen för att det ska bli så många ord då. Men vi var inte rädda eller vi tyckte inte det var obehagligt så att och det är det enda som har hänt. Sen har det varit lugnt. Okej. Okay. Det är ganska lustigt med tanke på att vi fick kontakt med den här Sara. Ja, och det sjuka med det hela var egentligen att vi visste inte att man ens kunde ställa in den här leksaken på just finska. För det var en knapp på baksidan man kunde switcha till finska då. Och vi visste inte, så det visste vi inte om. Uh-huh. Jag tänker om det var hon som ville säga farväl eller någonting sånt innan hon for. Ja, hon kändes väldigt vänlig. Ja. Energin. Men efter det har det alltså varit helt lugnt, både hemma och på jobbet. Ja. Ja, gud vad härligt. Det låter ju som att vårt uppdrag är slutfört. Ja. Yes. Skönt. Men du, hälsa Julia och till er som tittar. Vi åker strax iväg på nya äventyr. Ja, med Marcus. Det gör vi. Ha det så bra, Marcus. Detsamma. Hej då. Hej då. Tack för att du har tittat på Kalla kårar. Vi syns snart igen.